Vad var de skrev på Twitter? Anne Frank Kåt hette jag själv. Det här får jag många likes på. Det fick man inte. Folk blev väldigt upprörda. Och det är självklart, man kan inte skämta om Anne Frank. Det kan man inte. Samtidigt. Hon hade ju en poäng. Det hade hon ju, alltså rent logiskt sett kan jag tänka mig. Sitta inlåst där i liksom en, uppe på en vindsvåning med sina föräldrar och bara kunna uttrycka sig sina fantasier i en dagbok. Jag är bara glad att det inte är min dagbok som skulle ha hittat. Har du läst Fredrik Anderssons dagbok? Jag försökte, men sidorna var helt ihopklibbade.